Okej, jag vet inte om ni ser mig så bra. Kanske ska sitta på lampan. Eller? Nej. Jo, det gör jag. Kom och säg. Nej! Jag är dum eller? Oj! Va? Va? Ja. Mm. Ja, men jag måste gå här. Inte ta på täcket. Vänta lite, jag gör så här. Så, nu. Lägg ner. Ta på dig. Ja. Aj. Usch. Ta på en till. Vänta. Imorgon åker jag in till stan. Och du kanske ska filma. Det får vi se. Då kan du filma saker där som vi har fått. Jag kommer filma. Kanske jag ska köpa kanske. Vet ni först mascara. Din första. Vad är det? Nej, din andra. Två andra blir. Den tredje, för dina två var... Ja just det, jag hade två till. Ja, som du fick av en och så den var lite bra. Ja, men det var inte så. Den var så skräp. Den var ju Och sen årtal. andra, den var så här... Men den, nej, den gick sönder. Jag sköt bort. Den gick av. Ja. Som ett J. Ta på en sån här stumtomte. Eller Vi har massa godispapper. Du ska ta på en sån här stumtomte. Mm. Det är lite fint. Han har bara kalsonger precis. Ja. Så hittade jag den där då. Myser under täcket. Hallå, vi ska ta på en sån här färg. Ja. Jag har Ja, men imorgon åker jag in till stan. Ska vara där. Och när vi vaknar vid 8. och åker vi klockan 10. Vi åker vid 9. Nej, 10. 9-10 någonstans här åker vi. Ja, 10. Ja, men vi får se när vi åker. Jag kommer berätta mer information imorgon på morgonen. Du? Jag har inte riktigt stänga. Du kan se dina kalsonger. Ja, jag gjorde det. Kolla. Nej, inget. Men det är med min syster. Ge mig min frukost då. Alltså. Vad är det problemet då? Hörni, får ni äta den här någon gång? Testa den, den är god. Kanske. Nej. En. Nej. Mm. Nej. Du har fått godis och blod. Men vänta då, släpp då! Annars får du inget. Jo. Förut när jag la mig eyeliner så var det en alltså det var som minst det första gången när jag la mig eyeliner. Ja, den var skräp. Men alltså du såg ju själv, det var ju en sån jävla bulle. Men nu så är den mer så här vanlig. Kolla. Den är ju men i alla fall. Ja. Jag har ju tränat med nu.
Eller jag har inte använt eyeliner igen. Men det går ju. Rebecca var lite tyst för hon hade lite shit. Om inte det ser jag mig, det är därför jag gömmer mig. För att jag bara kan inte. Ja. Kanske är det bäst att göra där. Eller så är jag... Nej, jag vill inte säga. Nej, men Anna bara kan lämna på det. Ja. Ja. Jo. En sak som jag gjorde igår. Torsdag. Så vad Idag är gjorde det du fredag. på hem hos dig? Nej. Nej. Mm. Sen. Igår. Alltså torsdag. Idag är fredag. Så åkte jag till en hästgård. Jag har typ min egen där. Jag rider varje gång där. Eller hur? Ja. Det rider jag där. Ja. Bara, Okej. Förlåt att jag är lite flamsig. Alltså, Ja. du vet att det är 100% jag vet. Nej, faktiskt inte. Jag vet inte att apan är en människa. Den växlar för... Ja, men alltså, Jag får skimpa på. men typ. Så igår, där borta, på hästgården, så gick jag in med hästen. För den skulle vaccineras. Klockan 2. Och då så skulle den inte vara något smutsig. Och då så stod jag där. Det bara rasade ner päls. Vad fäljer nu? Va? Jag har fått fäljer nu. Du går på vintern eller? Ja. Nej. Under våren. Men de gör det nu. Och det rasar fullt av päls. De är så långa hårstrån. Och av nästan. Ja, jag borstade jättemånga gånger. Och ska jag berätta hur länge jag borstade? 2 timmar. Ja, 2 timmar borstade jag den hästen. Och den blev nästan fullmatad. Ja. Ta på det. Jag tror att jag måste. Så då när jag borstade honom 2 timmar. Ni skulle ha sett honom först. Varför ger dig? Wow, vad är detta? Ja, först innan jag borstade honom. Då var han jättehårig, smutsig, hög. När det skulle hög manen. Ja. Ja. Och sen så hade han rullat i hästskit. Han rullade upp den jämnen. Och du låter som också eller? Eller något? Jag har faktiskt en bild från först. När jag var smutsig. Mm. Det är jag vill se. Så här såg den ut först. Du kanske inte ser men. Ja, nu ser jag lite hö där. Nu ser jag hö och slita på manen och den. Där var han inte borstad. Nu ska jag se. Ja. Och på pannluggen och det. Sen så han hade jättemycket smutsigt där Och vid rumpan. hovarna. Och rumpan. Nej, inte det. Sen när jag får se mig här.
Ja, och nästa sker i morgon. Den är ju lång också. Druva. Lite Om höjd. du ser den precis där. Alltså där är lite gul. Där ser ni att det är lite vitt-gult där. Det är här. Där står den. Han är stor. Nordkväll. Nordsvenskt. Drar in killen. Ja, för att de måste komma till. Och vet du vad? Så här såg det ut på golvet. Nu får jag borsta lite på kinna. Ni kanske ser att det är lite svart prickigt där. Det är hår. Ja, hårfärg. Och sen så. Var det sådär fin rumpa. Jag borstade väldigt. Alltså hans svans. Det är sådana här trollflätor som han skruvar. De har visat rumpa. Och jag borstade den också i 1 timme för att få ut alla sådana där skruvar. Och Och den där var jättefin. och rumpan var så. Den glänser till och med. Så där var den när jag var klar. Och svansen är väldigt lång så den är där golvet. Och nu skulle den längre så att den ligger på golvet. Den gör det så bra. Och jag ska köpa en ny grimma så att ja, ni ser den är väldigt liten. Sen så är den tajt. Alltså den är tajt här. Där, alltså nacken och den är jättetajt här. Bara. Men man måste knäppa igen den då. Den blir nästan som jag ska köpa en ny snart. Behöver den? Alltså, ni ser. Här, nacken, här där. Här, alltså vid käken och nacken. Där. Där tar det emot. Det går inte att knäppa igen. Men den är väldigt söt. Men jag ska köpa en ny. Den är marinblå. Marinblå. Marin. Eller marin. Och kolla här. Hans rumpa. Den är hög. Men kolla, den glänser så mycket. Jag ser på telefonen. Jag ska kolla. Den är hur blänkande som helst. Fast jag måste försöka få ner honom i vikten nu. Han har väldigt stor och mumlig mage. En till och en tjej. En kille. Kolla, magen. Där kommer magen fram. Där kommer magen fram där. Ja, jag har många bilder. Ja, det ser inte ut där eller? Jo, där. Där ser man att det är. Nej. Där. Ja. Men kolla här mina bilder. Jag har 190. Och en massa bilder på hästen. Och så här ser man Lilla magen. Magen sticker ut. Och sen ser rumpan ut. Ja, och den är lite knubbig. Nej. Så ser den ut. Vänta, Så står den där och vänta, brev, telefon. Ja. Den är inte så. Den ser så här. Alltså, den Jag står tror där. han äter lite hö. Det är fortfarande. Det är lite hö som. Ja. Vi strör hö där eftersom det var så halt. Vänta. Men han är jättemycket. Och Och vet du vad? Jag stod upp på en pall. Och jag kollade över hans rygg. Han var väldigt platt. Alltså den stod, alltså den var så här. Den brukar ju vara väldigt här. Så. Men den var så. Inte.
ryggen. Och sen så hans man. Den är lite lång. Manen är så lång. Manen är så lång. Det är så bara vem ska få en halv då? Lilla bollkolor. Pappa. Manen är dit. Det blåser så. Men det är min häst som jag rider på. Det är så skönt att det är någon bilden på hunden. Ja. Jag har fler bilder också på han. Och den när du rider. Du tar lite på tid. Det visar när jag bubblar. Nej. Gubben. Sverige är med våra hund ett 13 år. Ja, nu på torsdag som kommer då så kommer jag att rida vagnen. Och förresten, vill ni se en liten björn? Lilla vännen. Vet du vad jag heter? I Rocco, en liten minisköttis. Han är vit och han ser ut som en björn. Nej, du menar som en liten warboy. Han är typ som skydda kanske. Ja, så gör han ut den dagen. Sen att jag inte tog en bild på Linus svans. Alltså min hästsvans som heter Linus. Ja. Han är 16 år, snart fyller han 17 år. Men hur mycket till det? Varje år snart. 15. 14. Ja. Men om någon är så här efter nära, då kan den komma på begravningen. Alltså en sak. Min kille som jag hade förut. Dumpa henne 2 gånger på en dag. Ja, jag försöker, om ni ser att jag håller på med lite. Men det där är när vi hade, Ja, precis. det ska jag inte säga. Det händer. Va? Inte den där. Och då? Ja, jag har en jättetjock jacka på mig. Jag ser väldigt tjock ut, men Du ser ut som en fotboll. den är väldigt stor. Oj. Du vet när jag har det där bak, då höll det som att jag hade det här tomten här så. Eller karaktäristiska. Det är på karaktäristiska. Om ni ser en vit häst där borta så är det hennes häst. Den är gammal och den. Jo, den det är ju den gamlaste hästen där. Vet du vad? Igår sa veterinären, men är det inte dags att ta bort han? Va? Ja.
Innan du blev Va? ja, den gamla. Och veterinären sa det. Men hon som jag är hos, hon sa så. Nej men det är inget fel på honom. Han är ju Orolig. han är jättepigg. Han kan till och med gå fri. Alltså, han går lös in i stallet. Och så fort man kommer dit så står han still. När man borstar honom. Och han står still. Han går inte iväg. Han vet. Han är äldst. Men han vet mycket. Där. Han vet till och med när jag rider på. Han kan inte gå lös in i stallet. Nej, för att börja. Nej, han går in. Han går till och med stall. Ja. Där är sant. Alltså, sadelkammarna. Han kan till och med gå in. Fast jag vet inte. Om man vill. Nej, jag tror inte att han får plats i den dörren. Nej. Eller jo, det får. Nej, han får plats. Men om det här på Kosjörven då. Den dörren då. Där vid hölsingången. Ja. Men jag ska inte babbla något mer för jag ska sova. Jag är väldigt trött. Och förresten, hur mycket är det på? Den är 4 minuter 10. Godnatt. Jag måste sova. Och så ska jag tidigt imorgon. Så jag måste, just det. Och sen jag måste. Jag har bytt kurs och min lillebror kunde för min så jag bytt. Vad säger jag? 1, 4, 7, 8. Ja, det var min förra kurs. Och den kunde jag utan till. Så att du sa till mig, det visste jag inte. Så. Bort den där. Ja, alltså klockan 6 då vaknar jag på morgonen. Då var det skoldags för mig. Imorgon. Nej. Klockan 6 då var det vardagar och då skriver jag upp klockan 6 för att hinna med. Min taxi kommer upp i 7:30. Det tar en halvtimme till när jag åker till skolan. Och jag åker 4 mil varje dag. Det är 4 mil. Ja. Va? Var inte det 5? 4 mil. Ja, man åkte hemma då. Det är 5. Nej. Va? Ja, men jag ska lägga mig så vi hörs. Hejdå! Ciao!